Hallå allihopa, klockan är nu strax 8:30 på kvällen. Jag har grejat lite i köket, jag tänker ni får se det en annan dag. Men så slog det mig just det här när jag visade hur man kunde blanda fog på enkelt sätt. Att vi använder köksredskapen som exempelvis då våran elvisp till att vispa grädde. I det här läget så gjorde jag väldigt enkelt för mig. För jag visste ju att jag hade en liten bunke som jag kunde liksom vispa. Men jag vill visa er en sak. För jag gick ut i verkstaden här nu med lite verktyg som jag hade använt inne. Och så blev jag lite full i skratt. För först snubblade jag över den här. Som jag har använt till någonting. Har inget minne. Men kört någonting grovt. Kanske grovbetong på något jobb någonstans. Den ställer vi där. Zoomade runt lite grann som en radar i verkstaden. Ja. Hittade jag en visp till. Lite dåligt rengjord. Så det hade varit vettigt att lägga lite kärlek. För de här ska man egentligen. Och det här är mitt fel. Det här ska man göra rent. För nästa gång. Så kan de här slå. Flyga den det här slagget som blir här. Eller den här gamla betongen. Och då får du ju hårda klumpar i där du vispar. Det vill du inte. Så det ska man göra rent. Så det får jag lägga lite kärlek på en dag. Zoomade runt. Fick syn på den här. Lite bättre i ordning. Men här är det ju puts på den här. Så jag har putsat någonting. Jag kommer inte ihåg vad det jag har putsat. Men jag har putsat någonting. Så två stycken av samma storlek där. Och så en stor. Men jag visste att jag hade en till. Och när jag hotade lite till. Så kom den här lilla fram. Och den här är ju perfekt när man ska vispa lite mindre. Men har man inte den här. Så kan man använda elvispen inne. Nu är min fråga till er. Hur många utav er känner igen er. Att man har köpt en grej. Man har glömt av. Eller man inte vet vad den är. Man köper en ny av samma sort. Bara för man inte hittar och så vidare. Och sen nästa gång händer samma sak. Och till slut när man går och rotar. Eller man går över och letar efter något helt annat. Då dyker det här upp. Det är min fråga. Hur många känner igen er? Var ärliga. Är ni duktiga och håller ordning på era grejer? Skriv det. Och har ni lika dålig ordning som jag? Så skriv det. Och berätta gärna en egen händelse. Vad ni har av flera sorter. Det kan vara lite roligt att höra. Så ja. Lite knasigt. Men det är min lilla hjärna som spökar när det blir så här. Ja, det var allt för idag. Ni får ha det så gott och det kommer fler videos. Lite mindre, lite större. Ja, lite av vardagen. Lite så här i all sin enkelhet. Så ha det så gott allihopa så syns vi i nästa video. Ciao!